för någon månad sedan så satt jag på en restaurang och så kommer det fram en snubbe med en linjal och börjar ställa sig mellan mig och tjejen som sitter framför. Jag frågar, vad håller du på med? Han bara, du sitter för nära. Och jag bara, vad sysslar du? Sen så, minns jag, just ja, jag har ju besöksförbud.